Jag heter Inge Blomqvist och är läromedelsutvecklare i svenska och svenska som andraspråk. I den här filmen får du en kort genomgång av hur avsnitten i Gleerup Svenska, svenska som andraspråk 7-9 är uppbyggda. Vi börjar i startvyn och går in i sakprosa-texter, Årskurs 7 och Välkommen! Under välkommen ligger en kort introduktion till hela årskursen. Här finns också en koppling till lärarmaterialet som man då kan öppna i delad vy och komma till om innehållet. Här ges en kort presentation av alla avsnitten i hela årskursen och i de följande årskurserna så kopplar man även bakåt. Vi stänger lärarmaterialet. Nu går vi till avsnittet Sammanfattning och till Inledning. Avsnittens upplägg är inspirerat av cirkelmodellen och här i inledning så börjar vi med en Kom igång som är en gemensam aktivitet av något slag som är tänkt som inspiration. Tillsammans med mål och viktiga begrepp får eleverna förförståelse för vad de ska arbeta med den närmaste tiden och i samtalen kan du skaffa dig en uppfattning om vad eleverna kan sedan tidigare. Här finns också en länk till om lärarmaterialet. Väl inne i avsnitten kan man klicka sig fram med pilarna. I sakprosa-texter och berättande texter följer efter inledningen en modelltext. I sakprosa-texter är den interaktiv och hjälper eleverna att se textens delar. Just här ryms texten på sidan, men notera att ni kan också scrolla i de här texterna. Förklaringarna finns inlästa genom att man sätter på ljudet och behöver eleverna ha talsyntes för att lyssna på själva texten så hittar man den här i en egen artikel. Därefter följer artikeln Vad är? som då presenterar texttypen och de typiska dragen beskrivs. Här ser ni också exempel på en Svenska som andra språkskommentar som jag ju berättar lite mer om i filmen om läromedlets upplägg. Därefter följer sen, som ni ser här i innehållsförteckningen, genomgångar och övningar som ofta varvas. För att tydliggöra kursplanens skrivning om gemensam läsning och gemensamt skrivande så har vi valt att markera en hel del övningar med G inom parentes. Just för att visa på det här att det här är övningar som vi tycker man ska göra gemensamt. Vi rekommenderar också att man läser genomgångstexterna tillsammans. Till vissa övningar som den här finns det också läramaterial och det kan till exempel då handla om förslag på lösningar eller presentationer som man kan använda. Så går vi till de två sista artiklarna som då är avslutande uppgift. Den uppgiften är tänkt att användas för bedömning och här ges eleverna möjlighet att på egen hand visa vad de har lärt sig. Till de här uppgifterna finns det också rikligt med stöttning och, och koppling bakåt till det man har arbetat med. Och så här finns lärarstöd i form av lite kommentarer och stöd inför bedömningen. Sist kommer sen då en självrättande övning som då är att öva på ord och begrepp och det är just de orden som fanns med som viktiga begrepp i inledningen. Avslutningsvis vill jag sammanfatta vad jag har gått igenom Avsnitten i huvudblocken följer i stort samma upplägg. De har en given arbetsgång och är inspirerade av cirkelmodellen Eleverna stöttas genom att gemensam läsning och gemensamt skrivande får stort utrymme och i de avslutande uppgifterna finns stöttning som hjälp för eleverna